Då är det dags för en bira på Kolobres YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi besöker Taps Beer Bar i Uppsala. Det är en av mina favoritställen för riktigt bra öl. Och den här heter Revolutions. Från Overton Brewing och Cloudwater, två grymma bryggerier från Storbritannien. Jag betalade 99 för den här, så stort glas, 30 centiliter, men ni ser, det är bra färg på den. Den innehåller motika, Nesso Savoin och citra. Jag kollade upp det lite snabbt. Vi tar en doft då. Alltså, en öl från en beer keg som är färsk. Ananas, passionsfrukt, mango, men papaya. Känns lite kiwi-aktig, lite meloner. Det är Nelson som tar fram melonerna. Doftar ljuvligt, vi tar och dyker in. Skål allesammans. Kommer in på 7,4% tror jag, eller 7,2. Det är inte en dipa utan det är en vanlig IPA. Så att den är medelfyllig, krämig, soft, jävligt fruktig. Den har en liten pine, skön tallbeska, men bäskan är låg. Det här är definitivt en bra Double New England, fast det är inte Double New England, fast den smakar som en Double New England. Väldigt lättdrycken då. Väldigt fräsch. Dunderöl, man får fram den här lite nötighet också. Tallkåda, tallbar, citrahumle, motekahumle och Nelson Savoin. Det är tre grymma humlar. Det här är en fantastisk grym öl som jag kommer säga Kullerbeer approved. Overtone och Cloudwater tillsammans gör en fantastiskt grym öl som är super hög drinkability med skön avslut på grapefruitbäskan som jag älskar. Ni ser skummet på glaset också, hur det lägger sig. Det är perfekt. Men så här ser det ut, en 16.00 vid öppning. Bästa puben i Uppsala. Taps Beer Bar. Besök den om ni inte har gjort det, gör det. De har grymma öl. Skål för er, alla som tittar på det här klippet. Sötman är perfekt också. Så jävla bra mouthfeel, men sötman är låg till medel, men alltså den är så fräsch. Den är inte för hög, men den är superfruktig med ljusa frukter. Jag får in mycket melon där. Någon form av stenfrukt, även lite plommon, en del grapefrukt, lite skal, den är jävligt bra, låg bäska, bra mouthfeel, toppen. Så, då drack jag upp en bira, 99 spänn, det var det värt. Jag skulle bara ta en öl här, sen ska jag åka vidare, så jag kommer ge den här ett 4,5 utav 5 i betyg, och det var det värt, den var riktigt jävla god, så det var allt för mig, tack för att du tittade och ha en bra dag, vi ses, hejdå!